Vikingarna trodde att kosmos höll samman av ett jättelikt träd, asken Yggdrasil. Det betyder skräckhästen. I trädets grenar fanns olika världar. Högst uppe i trädet fanns Asgård. Där bodde gudarna, alltså man kunde kalla dem för asarna. Grisen Särimner slaktades varje kväll men var levande igen på morgonen. Den var gudarnas gud. Gudarna bodde i borgen Valhall. Thor var krigsguden. Han hade en hammare som hette Mjölner. När han slog med hammaren blev det åskväder. Geten Heidun betade i trädet. Den offrade sig för att få kunskap om runorna. Han hängde i trädet tills han nästan dog. Han offrade också sitt ena öga i Mimers brunn för att bli klok. Bifrost var regnbågsbon som gick mellan Asgård och Midgård. Den vattades av Heimdall. I Midgård bodde människorna, vikingarna. De flesta människorna var bönder. De första människorna var Ask och Embla. De var gjorda av trästockar. Husen kallades för långhus. I husen bodde även djuren. Människorna offrade för att gudarna skulle vara goda. Det kallades för blod. Runt Midgård fanns en mur. Den var gjord av Ymers ögonbryn. Utgård. Här fanns Mimers brunn. Tja, Harald här. Det var här vet Oden offrade sitt ena öga. I Utgård fanns det troll. Det fanns också flyghäxor och trollkarlar. En av trollkarlarna hette Gandalf. Harald igen. Det var när jätten Ymer dog som världen skapades. I Utgård fanns också svarta alfer. Det var egentligen jättarnas land. I trädets rötter satt de tre nornorna. Harald här, det vävde en väv av människornas livstrådar. En del av Hel kallades Niflheim. Hel var dotter till Loke och härskade över Hel. Det gick en trappa från Midgård till Hel. Varghunden Garm vaktade trappan. Tjuvar och mördare hamnade i Hel när de dog.
vikingar som dog i strid kom till Asgård. Det fanns en båt som var byggd av de döda snaglar. Det fanns en flod som hade slipade knivar istället för vatten. Det fanns en tortyrkammare av flätade ormar. Vinden skapades av en örn. Coolt!